Trubet, der Tod und das Mädchen, Döden och Flickan. Den unga flickan hade dödsångest och bad om nåd och förskonande. Döden, som här uppenbarade sig som ett knotigt benerangel, sträckte ut handen mot henne och försäkrade henne om att han är inte grym, tvärtom en vän, i vars armar hon tryggt ska få somna. Frans Schubert är långt ifrån den enda som tonsatt fyra av de dikter vi ska framföra här ikväll. Men han är utan tvivel, inga tvivel, den som gjort de mest minnesvärda tolkningarna. Romantikerna intresserade sig för känslostormar av alla andra slag. Inte minst skräck och övernaturliga rysningar var sådant som man vurmade för. Den gotiska romanen blev populär inom litteraturen och diktkonsten inspirerade musikerna. Varpå skräckgotik dyker upp i ökad omfattning även inom den västerländska konstmusiken. I operor som Webers Friskytten, Marschners Der Vampir och Verdis Trubaduren med mera. Schubert, Brahms, Karl Löwe med flera skriver romanser, alltså kammarmusikstycken för röst och piano, om döden, gengångare och illasinnade skepnader som är ute efter våra själar. Musik har ju en fantastisk förmåga att påverka oss känslomässigt och skapa en stämning med den enda klang som kräver många ord för en författare att uppnå. Vad är det då som gör musik ryslig eller skrämmande? Under medeltiden och framåt in på 1700-talet ansågs vissa tonsteg, intervaller, så missljudande eller dissonanta att de helst skulle undvikas helt och hållet. Ett överstigande kvartsprång, tritonus, kallades till och med diabolus i musica, djävulen i musiken, och var mer eller mindre förbjudet i dåtidens harmonilära. Under 1800-talet började det användas mer fritt och expressionistiskt av de romantiska tonsättarna. Naturligtvis mycket användbart om man går in för att skrämma sin publik, som ni kommer att höra i flera av våra stycken. En riktig varningsscen. Sekundintervall. Eller en liten sekund. Dimmakår. Och modulationer. Jag är så bra medel för att skapa krypande olust. Liksom att upprepa tre ödesdigra toner, eller ackord för att simulera ödet och dödens obönhörlighet. Vad har nu allt detta med Penny Dreadful att göra? Bra fråga! TV-serien skapar också stämningar utan att skriva tittaren på näsan vad som sker och varför det är så otäckt. Den använder också musik mycket genomtänkt. Så, vackra människor. Ja. Soundtracket av Abel Korsenjovski är lysande otäckt och vackert. Och dessutom lägger de in kända klassiska verk vid särskilda tillfällen för att uppnå specifika effekter. Exempelvis har vi orgiescenen hos Dorian Gray till Delias förförutsaria, ur Sansons opera Sanson Jalila. Vidare användandet av Wagners Tristan och Isolde, Isoldes kärleksbröd ur Tristan och Isolde, spelade på samma fonograf i en klimaktisk scen mellan Dorian och Ethan. Ännu längre fram i serien spelar han också blomsterduetten ur Delibs Lacmé och Purcells Didos klagan When I'm Lady Earth. Inget av detta får ni höra ikväll. Däremot mycket annat skrämmande och inspirerande från då och nu. Ni får möta häxor, vampyrer, spöken, monster och en dubbelgångare. Gestalter som påminner om seriens karaktärer. Den plågade Vanessa Ives till exempel. Är hon häxa eller besatt? Ett medium? Satans utvalda bjonskans moder? Reinkarnerad ond gudinna? Eller Dorian Gray, demonisk dandy med mörk hemlighet. Liksom även Dr. Frankenstein har med sin skuggvarelse-monstret i bakgrunden. Alla i serien tycks bära på mörka hemligheter eller inre odjur av något slag. Nästa sång, Schubert's Der Doppelgänger, tycker jag speglar essensen av Penny Dreadfuls London. En krypande olust som växer, någonting som lurar i gränderna. En gestalt står utanför huset där berättarens älskade en gång bodde.
där hen så ofta stod desperat, plågad av sin olyckliga kärlek. I ljuset skådar hen gestaltens ansikte. Det är identiskt med berättarens eget. Nästa sång är en König, också den av Schubert, till text av Johann Wolfgang von Goethe, handlar om älvorna som dansar och deras fader, älvkungen. Men det här är inte Väna-alver som hos Tolkien, utan den besjälade naturens inställsamma, vackra, men ondskefulla och mörka väsen som hos Pratchett eller Shakespeare. Fadern rider med sonen i sin famn över marken i stormen. Sonen ser älvorna, men fadern svarar att det är bara dimman, det är bara träden. Älvkungen lovar sonen att han ska få leka med honom, lovar honom vackra kläder och att han ska få dansa med hans döttrar. Om gossen inte kommer till honom självmant så hotar älvkungen att han kommer ta honom med våld.
Gossen skriker ut sin skräck och att älvkungen skadat honom. Fadern lider allt snabbare, men när han kommer fram så är gossen död. Thank you.
Nu! Now for something completely different. Ja. I Heinrich Meischners opera Der Vampir från 1828. Den är baserad på en pjäs efter John Polidori's berättelse om The Vampire. Så var det huvudkaraktären Lord Ruthven i sin tur baserad på hans vän Lord Byron. Byron har beskrivits som mad, bad and dangerous to know. En av kvinnorna i den här operan, Emily, sjunger om en ung flicka som dras till den bleke mannen, trots hennes mammas varningsord. Barn, se inte på honom. Den bleke mannen är en vampyr. Han kan inte vila i sin grav utan går runt som ett levande lik. Flickan dras dock i fördärvet och hittas med blodspår på hals och bröst. Hon far ner till helvetet, men återuppstår varje natt som vampyr. Thank you.
till en sång till utav Schubert kanske jag kan med. Men det är faktiskt den sista som gick utav Schubert. Den heter Der Geistertanz. I den hörs träkistorna knarra vid midnatt. När andarna far upp ur sina gravar för att dansa ringdans bland gravstenar och ruttnande ben. Hundarna gnyr i sömnen när de vittrar spökdans från kyrkogården. Korparna flaxar iväg och andarna far runt som irrloss i natten. Lyckliga att få undslippa sina kötsliga kval. Die brettene Kamme, die totenen Bild, wenn zwölf man den Hamme die Mitternacht übt. Rasch tanzen um Gräber und morsches Gebein, wie luftigen Schweber den sausenden Rhein. Alla kårar,
Andersson. Vi dansar tango och ballett, så det knarrar i våran korsett. Ja, det är så här, här skulle jag egentligen ha ett dansnummer, men ja, det är trappor här, så jag just satt i träben, så det är lite problematiskt faktiskt. Jag är rätt glad att jag kom upp här på scenen överhuvudtaget. Men det här spöket, det var så. Han ger mig en seans i rytmisk andelans, och till en spetsnack vi svävar ut i spärrat. När musiken sen slut och sista skriken tonat ut, ensam på spiken i ett staffli, och sen doktor i anatomi. Ja, det är väl bra mysko, va? Helt sann berättelse. Vi ska återgå till romantiken. Vi nämnde förut Jan Wolfgang från Goethe, och han är romantikens portalgestalt. Han skapade romantiken, och bland hans verk så har vi Naturlik som Wanderers Nachtlied, eller den skräckromantiska Erl König som Sofia sjöng lite tidigare. Vi har också Den unge Werthers lidanden, dagboksromanen där självmordet står som det enda alternativet till den olyckliga, omöjliga, svartsjuketyngda kärleken. Och sen har hans magnum opus, Faust. Den åldrade Faust säljer sin själ till djävulen Mefistofeles. Han gör det i utbyte mot jordisk lycka, ungdom och välgång. Konsekvenserna blir naturligtvis ödesdigra och långt mer fasansfulla än Faust kunnat räkna med. Och det pris som han till sist får betala är mycket högre än han kunnat förstå. Så har vi Gretchen, hans älskare, Margareta som vi kallar den här. Och som avslutning av första avdelningen så ska vi framföra Margaretas dödsscen ur Boitos opera Mefistofeles. Margareta sitter fängslad och väntar på sin avrättning. Och hon berättar för oss. De säger att hennes barn har drunknat, och de säger att det är hon som har dränkt det. De säger att hennes mor är död, och de påstår att det är Margareta som har drevat henne. Och hon ser sin själ få vingar och flyga iväg. Liten svala, en sinnebild för att hon sagt håller på att förlora sitt förstånd. Thank you.
dags för akt 2. Det var så fantastiskt lyckat i första akten. Jag fick jättemycket flaskpost och folk som ville att jag skulle sjunga en sång till. Så det ska jag få göra nu. Och det är faktiskt så att det här är kanske den läskigaste sången som har skrivits någonsin. Och den är så rasande otäck och hemsk att jag måste censurera den när jag sjunger. Daj, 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 ut i den korpsvarta natt. Daj, det dystra tornet, daj. Där stackars Elin där vid sitt enda öga svär. Där aj sin älskare och bror. Där aj den stolte riddan Oskar. Där aj. Där aj ramlar rätt i sitt bröst. Blodet döj åt alla håll. Där hennes kjortelfoll. Där aj jag aldrig vakna med. Där aj den lilla dottern Sofie. Gyllne vägar med saltsyra i. Daj, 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 läppar tralanda som i kramp. Korpsvarta natt. Fasa undananda griften dirum skändande raj. Där vita knotor i en undande raj. Dörrum, dörrum, kranium, tralala, krälande små maskar, hoppsan sa, som vilar i olig mull. Daj, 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 puckelrygg, i sin cell så trygg, daj, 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 då ett steg. Djupaste av allens stor unga kistan är alla silver och guld. Men daj, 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 bevaka tralala dreglande vampyr. Korpsvarta natt. Fasa den stora yxan och i då sticka sin mor. Mina ben och armar tralala, mynda längs med halsen. Foxan sa, ett blänkande svarta tull. Plötsligt spred sig pesten tralala, daj vår lilla by. Ölder smugglare. Och hon lägger tarotkort för att sia om vad framtiden har att utröna. Och det är alltid samma sinistra kort som kommer upp. Hon upplever fasan i att veta sitt öde utan att kunna påverka det.
Marfa, Europan, operan Chovanchina. Tack alla. Som utspelar sig bland upprorsmakare kring tsartronen i Ryssland under 1600-talet. Marfa, i gammaltroende och kallas till prins Galitzin för att sia om hans framtida öde. Hon åkallar mörkrets mystiska krafter. Det drunknades och stympades andar. Varefter vattnet visar henne en framtid där prinsen blir förrådd och tvingad i exil. Han tar nyheten mycket illa och beordrar sina män att dränka henne. Hon flyr, men i slutet av operan begår hon massjälvmord tillsammans med sina trosfränder. Munterbärre! Thank you.
utopшие души погибшие, тайны познавшие мира подводного, здесь ли бы страхом томимому князю боярину тайну судьбы его в мраке закрытую открою? Tjena här berättar om häxbränning. Hon såg sin mor brännas på bål som häxa. Alltså tjena berättar vid lägerelden hur hennes mamma leddes fram i kedjor, klädd i svart, med håret utsläppt. Hur pöben jublade i frenesi medan hennes skrik ekade genom dalen och lågorna flammade mot sky. Thank you.
Jaha, nu har vi faktiskt nått fram till slutet av Dreadful Music. Vi har bara ett nummer kvar. Och till sist vill vi bjuda på något djupare och modernare tongångar. Andrew Lloyd Webber baserade sin musikal på Gaston Leroux roman The Phantom of the Opera om det vanställda musikgeniet som huserar inkognito på Paris Opera och ska komponera monströst vackrare musik. Titeln sammanfattar väl vad vi ägnat hela vårt program åt. Hear it, feel it, secretly possess it. The music of the night. Thank you.
kan du väl? Okej, okay, ja. Okay. Favorit är pris. Ja. Den! Next to Margaret Hamilton. Får du på den?